kör. Här kommer Bonnie. Jäklar vilken fart hon har. Vilken skillnad. Hon har kapat typ 25 sekunder från första passet. Så kommer Tom här borta. Han är nere på 47,7 nu. Nu kommer han bli glad när han kommer in. Jag tror det var hans mål att komma under 48. Sju igen. Snyggt. Ser ut att ha kul i alla fall. Och Hannes, här kommer Hannes. Han har fått upp farten ordentligt. Snyggt! 49,8. Oj, oj, oj. Och Bonnie! Och Tom! 48 körde han på nu. Nu han hamnar i lite trafik. Oj, oj, oj. Det är spännande här. Det är tajt mellan Hannes och Tom. Matteo. Han har också ökat jättemycket. Mm.
Åh, Hannes. Hannes är ute och plockar lite sand. Och Tom. Åh, snyggt. 48.1. Ja, det är bra. Då har jag kört 3.47 tider det här passet. Det är bra. Nu hamnar en lite trafik där borta, säger jag. Och nu kommer Racer Bonnie. Hon har ökat. Oj, oj, oj. Värsta farten. Kolla. Grymt. Så snyggt. Värsta naturbegåvningen. Ah, grymt. Vadå? Du körde 3.47 tider. Det var ju skitbra. Alltså, för då kom jag. Du fick 49. Jag kom jag kom som vanligt. Du körde mycket, mycket bättre. Ja, det. Och du också. Och den som har ökat mest, det är faktiskt Bonnie. Bonnie, du körde samma tid som Theodor och Hannes första. Du har ökat jättemycket. 30 sekunder ökat. Från första passet. Världens fart. Alltså, high five. Jag har aldrig kört på den här gokart. Det var roligt. Jag körde hur slarvigt som helst. Jag körde det här var... Du vet när man svänger precis där innanför där den porten. Ja, precis första svängen liksom. Ja. Du vet med de här två. Ja. Ja. Då vet Hannes åkte precis framför mig. Alltså, det gör mig. Och så såg du förbi mig, så tittade han på mig så här. Och så kollade han fram. Och sen så ser han som åker hit och bara... Kom nu. Alla får stå på första plats. Det har gjort sjukt bra ifrån er. Jag slirade i den kurvan längst ner där. Tjå hej. Nej, du behöver inte komma. Bra jobbat. Yay!